hittar varann mycket och är lite samma typ av spelare. Ska avvakta här. Nu är det Örlund igen med bollen. Ja, han kommer långt Örlund och in framför Villakeepern. Här är 1-0. Det är mål i Edsbyn och det är en fösning från nära håll. Och det är brorsan Örlund som gör det. Vittnar om att det finns mycket spelglädje. Sävström skjuter och den tar i stolpen. Det vi stod och pratade om, det är Simon Jansson som tar en rejäl åkning av offensiven och misslyckas lite grann och kommer nästa. Här blir det väl inget mål, den går utanför. Den tappar koncentrationen i skottögonblicket efter. Skarpt, skjuter skarpt. Och räddning. Och tar det avslutet och verkligen satsa där i den situationen. För det är lite för få satsningar i den här matchen kan jag tycka, med så pass offensivt. Villa ivrigt här. Och där blir Felix Persson attackerad. Här kommer kvitteringen. Och då är det Martin Karlsson som gör målet, när jag säger att inte det gnistrar. Bollen och täcker bollen med kroppen. Nu är det Robin Örlund in i straffområdet. Och Svensk skjuter och så studsar den via Villaspelare. Hammarström! Vad tar den? Tar den på axeln på en Villaspelare. Situationer. Här då. Martin Karlsson ska han göra ett till. Och där då, väldigt nära 2-1. Han försökte få träff på bollen när han var på väg att ramla omkull. Och här accelererar Örlund. Örlund accelererar och får fram den bollen och det är mål för Edsbyn. Ja, otroligt. Är det offside? Nej, det är godkänt. Och det är 2-1 där Örlund. Och nu kanske Jansson gör detsamma. Fin passning. Oj. Där får ju Skarp, mästarlaget, ledningen med 3-1 i matchen. Detta i den 55:e minuten. Här kommer straffen. Och då tar Tim Forsten med handen. En enhandsrädd. Jansson till Hedell. Här kommer Hedell. Han skickar iväg ett skott samtidigt som han. Och det är alltså 1-10 i hörnor. Och det är mål! Och det är Johansson, Martin. Vi har sett prov på hans fina skott, åtminstone vid ett tillfälle. Det var någon av funktionärerna som sa här att den grabben skjuter rejält. Oh. Oj, oj! Edling! Han tar bara ner bollen. Ja, nästa del skott Bommi. Får vi se vad Edsbyn hittar på här. Wikblad, och det är en bra hörna och det är en retur också. Ström. Ja, Sävström till Edlund. Som inte har gjort något mål än. Det var nära där. 12,5 minut kvar utav den ordinarie matchtiden. Lite tilläggstid på det säkert. För timeouten om inte annat. Och så är Simon Jansson på väg att... Oj, han får tillbaka den. Och han gör mål. Men det är inte Jansson kanske. Eller är det... Nej, det är en galler. Bollen den här matchen. Bra passning till Edlund som kommer förbi och skjuter. Och Svensson kommer ut och skär av vinkeln. Prova skott. Villa försvaret stoppar. Ja, om inte ni har koll nu, Villa spelarna, så är det nästan 86 minuter gånget. Oj, det där blir ett farligt skott och Edlund är där och där kom det. Där kom målet som åtminstone jag har väntat. Ja, vi får spänning. Vi får spänning i den här matchen i alla fall. I alla fall, vi har fått mycket annat också. Björling till Karlsson. Är han överallt, Martin Karlsson? Nu då, han läge. Och Svensson får händerna på bollen men Villa kvitterar. Martin Karlsson.